No! Kan man inte lina på den spelen? Lina? Alltså böja sig åt sidorna, eller så. Ja, du menar så. Jag har inte rätt med mig. Granat. Vad är det här för något smarriga socker? Vad? Det var ett snipervapen. Åh. Levlar du? Jag har ingen pan, ja. Nej, jag missade inte dem. Nej, jag missade. Vad jag skyddar dig uppe på. Men. Oj, vad fan. Vad ska vi igenom här eller? Jag vet inte. Det är skriget. Många tv-apparat springer till. Snacka om att göra övervakning här eller? You're getting stronger. You're getting stronger. Vilka? Jag vet inte, jo. Vad är det? Vad? Ja. Det var ju inte lite slösning. Nej, jag kommer dö, jag kommer tappa det här nu. Oh! Ja, jag tappar det här nu. Kolla vad jag är i. Du är nu klar att engage all hostile. What the fuck? Bara say hello to my little friend. Det finns ett snipervapen här annars. Jag tror jag tar den här maskinen i sen. Mm, du kan... Förstörde soffan. Hur du gör? Ja, kolla här. Jag gjorde den i två delar. Oh, det är blodsplash. Akta, jag är här nu. Jag ser det. Jag tror vi ska gå upp nu. Jag kan nog inte gå upp. Nej, jag kan nog inte. Jag kan inte gå upp här än. Dit är det. Ja, då gjorde du hål, eller? Ja. Wow, en till! Wow, vad fan är det för en avancerade grejer? Ja, han var mer avancerad än mig. Nej, han är sönder nu, tror jag. Ja, det var ju bra. Du ska nog ut här. Jaha, vi kanske ska ha en kropp. Nej, det är ganska lugnt. Jag gör bara så här. Vad gjorde du? Jag tog en kropp. Ja, men hoppa inte! Kan inte du hoppa? Jo, men jag hoppar inte. Du hoppar ju typ så du får en massa fart. Kom inte för att se avslutet när du hoppar.
Vad är ett hus? Sängen. Instead it will be a legacy of monsters. Of monsters. Oh hi. Jag ser ju fienderna här, bortom här. Typ som en liten wall hack, vad sa du inte? Här får nog du gå igenom så, eller något, jag vet inte. Jag kommer inte in här. Jaha, jag får gå ut. Nu känner jag mig så underlägs. Är det typ bränna mig sån här? Ja, eller jag är inte så jättesvårt. Oj, nu har du. Enemy by the door. Här kommer jag att rensa stället. Hit. Ta. Vad är det där? Det är någon där. Vad är det för något? Den var det väl inte vet, va? Nej. Wow. Ja, han lockade fram vad som är mycket, va? Nej, min kropp! Jag dör, jag är död, jag är nere. Jag dog! Jag blev nedslagen precis när jag ska springa till den. Hoppas man bara rör ut. Jag fattar inte varför jag är min kupp. Jag är en sån här. Nej! Endomid! Jag tappade min kropp. Jag är nere. Oh man! Vet du vad man ska göra eller? De där som... De som man skjuter sönder. De är tunna. Ja. Ja, när de kommer. Oh man, jag är nere. Men. Nej! Det är skitsvårt ju. Vad är det du gör? Jag skulle ressa dig. Ja. Jag skjuter sig in i...